Arbetar du med HR eller lön eller är du chef? I så fall vill vi hälsa dig välkommen till IKEMs arbetsgivardag. Det sker ständigt förändringar inom arbetsrätten. Lagstiftning och rättspraxis ändras och nya regler tillkommer. Arbetsgivardagen kommer att hållas från 18 november till och med 3 december i 8 städer över hela landet. Bli guidad av IKEMs förhandlare och arbetsrättsexperter genom alla viktiga nyheter och förändringar som är på gång. Exempel på detta är utredningar, förslag, riksdagsbeslut, kollektivavtalsfrågor samt intressanta AD-domar.